Då kör vi igång nummer 2. Lycka till allihop. Detta är alltså box nummer 2. Vi börjar med Jordan Everly, Justin Falk, nice. En retro, Martin Brodeur till Devils. Och base, Plekanec, Montreal. Bradenholtby, Philip Forsberg, jävligt snygg, Nashville. Carolina får en rookie. Ja, den var numrerad. Men det var ingen low. 125-exare. Carolina, Noah Hannifin, rookie. Och base, Mike Ribeiro. Base. Och där är han. Erik Karlsson. En retro. Och Alex Sten är en vanlig base. Ja, den var retro och rainbow. Erik Karlsson. Jag försöka lära mig med Belaski base. Här har vi en till sån. Vad tror jag vi fick innan? Tracks på Voracek. Och Islanders. En rookie på Adam Pelech. Och base Matt Duchene. Jag försöker se om det är rainbow. Nej, vanlig base. Johnny Gaudreau. En sån som heter Tracks igen. Och Ben Hutton, Vancouver rookie. Base, Halak. Base, Cam Talbot. Dallas Stars, retro på Tyler Seguin. Och Montreal, Foucault. Marquee rookie. Alex Ovechkin, retro. Mike Hoffman är en base. Montreal igen. Jacob Delarose, rookie.
De ser ut att vara lite mörkare rookie-korten av något. Ja, svårt att förklara. Andrei Pavlek base. Simmons base. Oh nice. Dog Waite. Oilers. Retro. Och base. Oj. Andrew Hammond. Ja, men det är jävligt snygga alltså. Base. Sen har vi en träff till Florida. Det är Aron Ekblad. Trophied Talent. Base. Sen har vi nog 2 hits här tror jag. Vilken variation de kör med. Och Daniel Sprong. Pittsburgh rookie. Montreal, PK Subban. Det var ett basekort och även detta är basekort. Det var bara 3 kort i det paketet. Ja. Skumt. Det var i alla fall LA Kings. Anshay Kopitar. Team logos. Ja, vi hade faktiskt 5 i paketet innan när jag tänker efter. De har väl gjort något fel här. Här har vi retro på Jacob Delaros. Sharks får en rookie i Jonas Donskoj. Sean Monahan base. Base. James Neal base. Oj. En orange rainbow. På Jäger. Numrerad till 49. Och en till Montreal, Mike McCarron. Rookie. En base och en till base. Här har vi en special. Calgary, Sean Monahan. Det är den som heter White Eyes. Nummer 199. Och Shea Weber. Peace. Datsjuk. Base och det är en sån guldig rackare igen. Gold Rainbow. Nummer till 149 på Jonathan Taves. Och Matt Murray, Pittsburgh. Crosby base. Sen är Dallas Stars. Jamie Benn. Team logos.
Mark Stone, base. Och en rookie till Carolina, Brock McGinn. Base och en Rainbow till Blues på David Backes. Och base Edler. Nej, Alexander Burrows var det. Fan, får vi ingen autograf för den här eller? Nice. Dylan Larkin, Detroit. En Rainbow faktiskt. Sen har vi Gustav Olofsson igen. Wild och base Kuznetsov. Base och en Rainbow till Detroit, Datsuk. Och en vanlig rookie, Washington, Chandler Stevenson. Där har vi autografen. Den går till Vancouver Canucks, Ronald Skinins. Läckert. Connor McDavid igen. Fan, jag vet inte om de är bra eller inte de här. Hur vanliga de är. Phil Kessel base. En Rainbow på Bobby Ryan till 8. Base. Och Dallas Mattias Janmark. Så. Det var andra boxen. Jag vet inte vilken som var bäst. Faktiskt. Den första tror jag. Jag tänker på autografen.